i augusti 2009 som Telge tilldelades Veckans Affärers pris Social Capitalist Award. Priset delas ut till företag och individer som visar mod, innovation, entreprenörskap och ansvarstagande i skärningspunkten mellan det offentliga och det privata. Det ska inte handla om någon form av välgörenhet, utan det handlar om individer och företag som har förstått att samhällsansvar, långsiktighet och hållbarhet går hand i hand med lönsamhet. Intresset för hur Telge arbetar med den här frågan har varit stort och därför valde vi att arrangera ett CSR-seminarium. Syftet var att konkretisera vår modell Telge-modellen som handlar om att bolagisera samhällsproblem. Man ska helt enkelt kunna tjäna pengar på att göra gott. Jag först ska säga välkommen till Södertälje. Välkomna till Södertälje. Välkomna till Sveriges internationella huvudstad som vi kallar oss ofta. Den 16 juni samlades så mer än 150 intresserade för att lära mer och se på våra konkreta exempel. Pontus Schultz från Veckans Affärer var dagens moderator. Ett stort antal talare kom för att berätta mer ifrån sina perspektiv och sin sätt att se på CSR-frågan. Vänder livslängden på barn som föds idag. För tjejer är nästan 100 år. För killar 95 år. De börjar jobba när de är 30 och de ska gå i pension när de är 60. De kommer att jobba i ett tredjedel av livet och resten kommer att bli försörjda. Vi behövde skapa 1000 nya jobb, få ut 1000 människor i jobb varje år. Enbart för de nyanlända flyktingarna. Jag brukar säga att det är inte så himla svårt egentligen att ta ett samhällsansvar för företag eller för kommuner eller stat. Det är väldigt enkelt att ta samhäll. Det är väldigt enkelt att lösa samhällsproblem. Om man har hur mycket pengar som helst. Kan man göra på det här sättet som vi har gjort? Startat bolag med Peab och bygger hus i centrala Södertälje med nyanlända flyktingar som ni kommer höra mer om idag. Kan man bedriva en privat arbetsförmedling? Jag tror vi har Sveriges största privata arbetsförmedling ihop med Manpower. Kan man jobba för att få ungdomar i jobb med storföretag på det sätt som vi gör? Om inte vi kan skapa en verksamhet som genererar sina egna pengar, vi tjänar pengar på att lösa samhällsekonomiska problem, då kommer vi inte heller ha råd att fortsätta, därför att alla pengar tar mer eller mindre slut förr eller senare. Men tjänar vi pengar på det, då gör vi en vinst på det och då kan vi fortsätta och då blir det uthålligt så att vi kan både lösa fler problem av samma sort eller hitta en finansiering till nya typer av problem. Där jag fick säga så här, men varför ska Lubbers Liva tjäna pengar på sitt rättvisemärkta kaffe? Det bara, för att de är ett företag och företag ska tjäna pengar. Telge presenterade 4 av de verksamheter som arbetar utifrån Telge-modellen. Det var Telge Hovsjö, där man berättade om hur man jobbar med miljöprogrammen. Det var Telge Tillväxt, Manpower Telge Jobbstart samt Telge Peab som berättade hur man arbetar för att lösa utanförskap och arbetslöshet. Huvudsak ska bygga med personer som står utanför arbetsmarknaden. Det är vår affärsidé. Och visionen att vi ska bli bästa byggaren. Här har vi bara skrivit Sverige, det kanske inte är blygsamt. Ja. Vi bidrar med det här projektet med att dels så får killarna jobb, dels så bygger vi bostäder och sen så utbildar vi också. Så. Ja, det är en utbildning. Ja. Jag var här rättslös i jobbsökande. Sen jag fick det här jobbet, det var jättekul och jag blev jätteglad. Kort och gott ett syfte att sänka kostnaderna för Södertälje kommun genom att förse de långtidsarbetslösa försörjningsstödstagarna jobb bort från egen, eller till egen försörjning och även nyanlända ska komma ut till egen försörjning. Jag brukar säga till deltagarna att Manpower Telge Jobbstart är en studsmatta, det är ingen kurs. Du kommer hit, du studsar in och sen ska du studsa rätt. Hon är den som öppnar dörren till jobben. I dagsläget så har vi förmedlat 303 stycken av våra deltagare till egen försörjning. Det du säger är att du har fått jobb på ett företag, ett byggföretag, som just nu har fått ett arbete att renovera slottet. Mm. Mm.
tjänarna. Vi ska klara en halvtimme till. Vi ska lyssna på Telly Tillväxt. Sträck upp armarna. Och så säger vi Telly Tillväxt! Målet med Telly Tillväxt är att halvera ungdomsarbetslösheten i Södertälje på 3 år. Vi finns till för 2 grupper. Framförallt finns vi till för personer mellan 18 och 24 i Södertälje som söker jobb. De kommer till Telly Tillväxt från Arbetsförmedlingen och erbjuds jobb i Telly Tillväxt. Arbetsförmedlingen som intervjuar och rekommenderar till Telly Tillväxt. Vi träffar dem, kollar vad de förstått vad det är för jobb. Vill de jobba hos oss? Vill de det så blir de erbjudna jobb hos oss. Och det får man när man kommer in i Telly Tillväxt. Man får avtalsenlig lön. Man får kommunals ingångslön som är 16 000 i månaden. Och man får möjlighet att lära sig rutinerna och hur det funkar på riktiga jobb. När det funkar så börjar vi att matcha ut dem till företag och organisationer som behöver bra arbetskraft. Vi är ett fastighetsbolag som har 1700 lägenheter. Vi gör oss till normalstor allmännytta i Sverige. Vi ger jobb åt ungdomar och göra det entreprenörer annars skulle ha gjort. Nu är det jag också själv som bryr mig om Hofsjö. För att man märker att när Hofsjö kom hit, då har de utvecklat ganska mycket här i Hofsjö. Man märker fotbollsplanen som de har byggt till alla ungdomarna där. Vanlig sommardag kanske det finns 200 stycken som är där. Hofsjö sommar har förändrat mig jättemycket. Förut var jag helt bruk och var inte så mycket social av mig, men nu har jag blivit det. Och det är tack vare de här ihop, de har utvecklat mig och ställt upp för mig och hjälpt mig jättemycket. Jag är jättenöjd med min gräsplätt. Tidigare så har vi väl sett CSR som en nödvändighet, medan vi nu har skiftat om de sista åren och börjat se CSR som en möjlighet. Sustainability och bra ekonomi, det går hand i hand. Det är inte så att när man tittar på miljön och man ska göra miljöåtgärder och investera i det, att det här är en kostnad. Nej, det här är någonting som betalar tillbaka och förvånansvärt snabbt. Vi på Telge fortsätter att tjäna pengar på att göra gott. Vill du vara med? Tveka inte att kontakta oss.